Gjerne gjør ut med å knæste og se den mot et rakt spart. Er du med? Och nästa teknik är med rått vi gör den. Är du med? Sjodan, sotterukke. Vad ska du ha? Thank you.
Jordans utbuske. Bokstav. Här är med. Samma nyckel. Är du med? Matteo. Shura Nuchu, mot hakslag. Shura Nuchu, hakslag. Vad ska du ha? Matte. Okej. Okay. Vi går nu in i Atmevasa-blocket. I stationstekniker. Vi kör ett par stycken, sedan kommer ni att få lov att vila. Vi börjar med Shotuchi, Jordan och Shudan. Varsågoda. Vi ser ut sedan. Sväng! Matte. Gena gen. Är du med? Matte. Turanski, är du med? Matte. Kingeri, är du med? Matteo. En minut vila, varsågoda. Okej. Kitsamitski, varsågoda.
kanske. Mange, vad ska du? Jakutky, šudan, hadme. Två tekniker till, sen vila. Hisageri, shodan, atri! Shodan och sedan gera. Vad ska du? Okay. Top five.
Grönkan, är du med? Det är det. Och så på sig, Grönkan, grepp i armen. Kotma wash, grepp i armen. Kotma wash, katsan. Hadi mai. Tjena, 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 vi går vidare och tittar på era korte hineri. Avsluta med Udhenken Gatsan. Varsågoda. Seminarie. Avsluta med Renkan. Är du med? Thank you.
Matteo. Naggrasseblock. Kast. Vi börjar med ett rosotto och torsi, grepp i armen, avslutar med det heska heskattan. Varsågod. Så att du går i, grepp i armen, avsluta med det hiska fram. Varsågod då. Och Goshi, grepp i armen, avsluta med det hiska heskattan. Tack för mig. Kuchigari, avsluta med det hiska hiskattan. Är du med?
Okay, till blott har vi striptag från sidan med tryck, korta hineri, så det hänken getarne. Till brunt bälte, grepp i håret med två händer och knästöd. Ge den jujuken, wacky getarne och sedan en kata och sai. Varsågoda. Striptag med armen och en arm på ryggen. Soto toshi, dude hänken getarne. Försök till striptag, uki tosh, avsluta med dude hänken. Varsågoda. Kravatträtt framifrån, Churanski, Kotehineri, Udehenken Gatane. Striptag med armen med drag och Soto och Toshi avslutar med Udehenken. Varsågoda. Nu ska vi alltså börja förbereda oss en kommentar för vår första randeryomgång. Och det vi vill ha nu det är den vanliga randeryn mot en motståndare och en motståndare som anfaller hela tiden. Alltså vanlig grepphand. Varsågoda, kör! Thank you.
turn. Mathira, försök till grepp i kläderna, tjuran uchi uke, kasotagare, kottekatan. Och till brunt bälte så har vi karakje med neddrag, friövning, udhenkan, gatan. Varsågod. Jag vill försök till grepp i kläderna. Tjuran uke. Till blått bälte har vi grepp i kläderna nu till dig, satte i kyrki, gjorde hänken gatanje. Till brunt bälte, grepp i kragen med högre hand och svingslag, jordan och tjuk, ude gatan, katta och sarg. Varsågod bra. Till blått har vi livtag över ramarna framifrån, ugoshi, udehishiki, isagatame. Till brunt bälte så har vi grepp i kragen med vänster hand och svingslag. Jordan och tjuk, fast här går vi ner och så på torshi och sära udehenka. Är ni med? Till blått bälte har vi livtag över ramarna bakifrån, fumikomi, kuzuru, urusai, udehenken, getan.
Vi brukar inte greppa i håret mot liggande, frigörning ur det hänkan. Varsågod. Har vi livtag över ramarna bakifrån, vissa kan sätta sig oavsett. Till brunt bälte. Sprittag mot liggande, sittande mellan benen. Yui Gatam, Shionage Gatam. Varsågod då. Vila. Till blockbälte har vi stryktag mot liggande mellan benen, frigöring, kakatogeri. Och till runt bälte, slag mot liggande, sittande på magen, utchup, frigöring, udhänka. Varsågod. Till blockbälte har vi stryktag med armen mot liggande, frigöring, udhänkan gatam. Och till brunt bälte, svingslag backhand, jumrotte yoranuk, waki, odosai, gatam. Varsågod. Tequila. Thank you.
till blåfälta. Rakslag mot huvudet. Marotti gör en uke, ku uchigari ur det hishige hisse katana. Till grunt bälte. Påkslag mot huvudet. Ju gör en uchig, se och nage ur det hishige hisse katana. Vad ska du ha? Till blockbälte har vi stingslag backhand, nu gör han uchi uke, iriminage, ude henkan katana. Till frontbälte, kåkslag mot huvudet backhand, nu mot jordan uke, hijigatam, hara och sai, ude hiska huskatan. Varsågod då! Då gör vi så här nu, att vi tar ett par minuter. Skänder mot en motståndare. Motståndare anfaller med grepp. Hatt du med?
Okay. Det är lite taskigt att läsa en egobassa för er, men det är precis vad vi kommer att göra, så varsågod, Andrew. Okej, till blått bälte har vi cirkulär sparknut benen, sann ren uke, usotu usai, ude henken getanne. Till blått bälte, attack nummer 15 är vi på, knivhot mot halsen och grepp. Grepp, waki getan, ude hisga usai, hissa usai getan. Här är ni med? Högt slag mot huvudet bakhand, ju gör en uchi uke, iriminage, ude hishigi hisa katana. Till brunt, nummer 16, knivhot, jag får ett knivhugg mot bröstet uppifrån grepp. Kottegage, ude hisiga hisa katana, låter bra. Till blått bälte har vi knivstick mot magen, grepp, kutgeishi, ude hishigi hisagatame. Till brunt, nummer 17, pistolhot, framifrån, grepp, kingeri, varsågodan. Thank you.
My turn. Till vårt bälte har vi grepp i håret framifrån, ut ur sig, byter till kottamawashi, kottamawashi getame. Till vårt bälte har vi grepp i håret med två händer och knallstöt. Gerayuki funkar kanske inte, washi getame, kottigesh istället då och sedan kottigetame. Varsågod då! Till blått bälte har vi stryktag med armen och en arm på ryggen. Wasoto otoshi, kuzuru udugurami, byte till kotegeshi, kotegatame. Stryktag med armen, med drag. Wasoto otoshi, kuzuru udugurami, kotegeshi, kotegeshi katame. Varsågoda. Precis som sagt. Kom igen! Thank you.
Matteo. Vila, 2 minuter. Till blått bälte har vi rakt slag mot magen, sjudan uchi uke, diakutski, mawashigeri. Och till brunt bälte, nummer 4, rakt slag mot huvudet, jordan sort uke, sjudan ski, hisageri. Varsågoda. Till blått bälte har vi pokslag mot huvudet, backhand, yujodan uchi uke, irimenage, bita till urusai, urusai gatame. Nummer 6, till blått bälte, pokslag mot huvudet, forehand, backhand. Suriash, yujodan uchi uke, irimenage. Och det hiskar, hiskar ett hand. Måste gå bra. Matteo. Nu har vi alltså bara en enda omgång kvar av Randy. En över den här. Då kör vi. Nu har vi alltså sista Randy omgången här nu. Liggande tekniker på er, slag och spark på er. Det är varannan gång som gäller för er, inte för er. Vandrar in mot en uppsåndare. Kör antingen liggande eller slag spark. Kör! Thank you.
Martin! Thank you.